Nu ska jag visa vad en parallellogram är och hur man ritar ut den figurens area. Men vi utgår ifrån en figur som ni känner igen sedan tidigare, rektangeln. Och om man ska räkna ut en rektangels area så behöver man ju veta basen. Och den mäter vi till 8 cm här. Och sen så behöver vi veta höjden i triangeln. Och höjden här är ju 6 cm. Och ska vi då räkna ut arean på den här så räknar vi basen gånger höjden. Alltså 8 cm gånger 6 cm. Och 8 gånger 6 är 48. Och då blir enheten kvadratcentimeter. Om vi tänker oss här, som ni ser, att jag har klippt lite i den här rektangeln och gjort så där, och så lägger jag den biten där istället. Då får vi en rektangel, ser nästan ut som en rektangel fast den är liksom nästan har blåst omkull. Och den här formen, den här figuren, kallas för en parallellogram. Och vi ser att det är fortfarande samma area som vi hade på vår rektangel. Så att när man ska räkna ut arean på en parallellogram så gör man precis likadant. Man mäter basen, som i det här fallet då, fortfarande är 8, för jag har ju bara flyttat på den här biten. Höjden är också fortfarande 6 cm. Här får man inte luras av att mäta höjden så här snett, för då blir det lite längre. Utan höjden är vinkelrätt mot basen, så här. Och då blir det alltså samma sak. Vi tar ett exempel till här. Här har vi en parallellogram. Och då, om vi ska ha arean på den här, så måste vi räkna ut basen. Det är den här sträckan. Den är alltså 9 cm. Höjden. Och då är det alltså inte den vi räknar, utan vi räknar den vinkelrätt mot basen. Så den kan vi lägga var som helst här, eller utanför om vi vill. Men lättast är att bara ta så här. Och då ser vi att den är 5 cm. Vi kan rita upp den bredvid här för att vara extra tydliga. Så, där har vi ju höjden. Och den är alltså 5 cm. Och för att räkna ut arean gör vi precis som när vi räknar arean för en rektangel. Alltså 9 cm gånger 5 cm. Och det är ju 45 kvadratcentimeter. Det vi kan tänka här är ju att det faktiskt är den här delen skulle vi kunna tänka att vi flyttar över hit. Och då har vi ju faktiskt en rektangel om vi tänker bort den och den är där. Så det är förklaringen till varför det är samma sätt som man räknar ut parallellogrammens area som man räknar ut rektangels.